Här nedanför mig ligger Expedition Robinsons öråd. Det här, det avgörs. Nytt för i år är att deltagarna röstar hem en person ur motståndarlaget istället för en person ur det egna laget. Men idag är det ingen av de 14 deltagarna som tvingas lämna ön. Alla är kvar här in i nästa program. De har varit här nu i bara 5 dagar och vi kan redan se att de börjat släppa på civiliserat beteende. Dessutom blev kampen mellan lagen omedelbart stenhård. Dags för Expedition Robinsons öråd. Okej, välkomna till örådet. Båda lagen. Södra laget här med Mia. Roger. Katarina. Ola. Susanne. Herman. Alexandra. Och norra laget med Elisabeth. Torbjörn. Birgitta. Paul. Sofie. Rickard. Och Magnus. Välkomna hit allihop.